Det blev nog en lyckad tillställning igår. Hade några av de gamla gossarna, kamraterna här och ja, tog oss en liten klar och sen vet jag inte vad som hände. Det blir inte så ofta jag längre drabbas av den här situationen och vakna upp till denna typ av bord och leta runt bland slattarna. Men det var ju ofta under studentåren. Och då fann jag ut denna fantastiska rätt. Man tar en ost, ett halv kilo brukar räcka. Till exempel en mellanlagrad präst. Tar bort plasten, det glömmer man ibland, det är inget gott alls då. Skär bort kanterna. Sen lägger man osten i en glasskål som tål värme och ställer in den i mikro. Högsta effekt, 5-6 minuter eller 3-4, man får se tills den har smält. Halvvägs in i smältningen så får man röra lite grann i osten så den blir jämnt smält. Den här behöver nog en minut till. Allt beror på hur effektiv mikrovågsugn man har. Jag får nog vattna chilin innan Gunilla kommer hem. Till slut har man då en fin smält ostmassa. Man kan jämna till den lite grann. Och det här är egentligen hela rätten. Smält ost, perfekt när man är bakfull. Det där feta, milda som lägger sig som en balsam in i kroppen. Det är det som gör en så lycklig. Har man då turen och dessutom ha lite små slattar. Man kanske har lite konjak över. Man kanske har lite vitt vin. Då kan man ju få rena ostfondynfeelingen genom att man helt enkelt nyttjar de slattarna och rör med stora fina skedtag ner det hela. Och nu är det ännu godare. Ja, jag känner mig redan som en bättre människa kan jag säga. Man skulle kunna säga att det här är exakt en calzone utan skinka och minus bröd. Det är liksom precis den här mjuka, trevliga smälta osten som du var van med i en pizza. Men du slipper brödet och tillbehören och den är betydligt enklare. Du behöver inte gå ut och beställa, du bara smälter den i din egen mikro. Så det här rekommenderar jag ungdomen att ta till sig som ett medel för gladare dagar när de har rullat väldigt mycket hatt. Och vill ni veta mer smarta trick för baksmälla och andra trevligheter så prenumerera på min kanal genom att trycka på knappen prenumerera strax här intill.